titta skuss, titta skuss här. Det kommer utifrån inåt nu. Där uppe bryter det också så där. Ja. Och med lite jävla knas här nu så kan bara isen spricka. Precis. Det går in svinga här under isen som pressar upp vattnet där. Och du ser den går här? Ja. Och du ser den tagit där borta också? Ja, det är Vättern. Igelbäcken. Ja.